Vi testar på fredag. Ja. Hallå, jag då? Va? Du, vad fan, jag lever världens deppigaste liv här. Min bästa vän är i Norge och spelar för Molde. Mm, med massa norska jenter. Och så ska ni inte ens låta mig vara med på världens bästa chans. Snälla. Okay. Vad får vi för det då, om du får följa med? Jag vet vad du kan få i alla fall. Sluta! Nu vet vi också om det.